Då vi vill räkna poäng så måste vi skapa en variabel. Variabel är liksom en behållare för en siffra eller text. Vi hittar variabler här under den orangea bollen. Och jag ska skapa en variabel som jag kallar till exempel då poäng. Jag kan ha en variabel som bara fungerar för den egna spriten eller en sådan variabel som andra spriter kan också få tillgång till eller som gäller för precis alla delar i det här programmet. Poängen ser jag här. Och på vilket sätt ska jag påverka poängen? När jag skapar variabeln så finns det funktioner, moduler här som jag kan påverka poängen med. Och här ska jag ta ändra poängvariabeln med 1. Och vi ska se vad som händer. Och varje gång som katten kolliderar så kommer det ett poäng till. Sätter jag ett minustecken så händer givetvis det motsatta. Och här så räknar man hur många liv katten har kvar.